idag så tänker jag visa er sakerna som jag köpte när jag var på GKs. Jag köpte inte så jättemycket för att jag behövde inte så mycket. Och jag ska dit igen om typ 2 veckor. Så jag tänkte att om jag typ har glömt någonting eller så här, så kan jag köpa det då. Så det första jag kommer visa är 2 kuddfodral. Jag tror att de kostade 49 kronor. Sörvitt, gråa. För att jag håller på att byta ut färgen på mitt rum. Så jag ska ha vitt, grått och silver. Så jag tyckte det är så pass in bra. Jag köpte dessa krukorna. Jag tror denna kostar 49 och denna 39. Glas och så är det så här silver på kanten. Ska jag plantera mina kaktusar i. Sen köpte jag 6 sådana här, jag tror det var 6 i alla fall. Vanliga vita krukor, de kostar typ 15. För att jag ska byta ut mina krukor mot bara helt vita. För att jag tycker det passar in bättre. Sen köpte jag en större vit kruka. Jag tror denna kostar 29. Till en av mina större växter som jag har. Jag köpte en sån här kaktus, den kostar typ 24 eller något sånt här, eller runt 30 kronor för att jag har dödat min andra. Jag vet inte hur, men jag har gjort det. Så jag behövde en ny. Så det fick bli denna. Sen har vi de här necessärerna. För att de jag har just nu, eller den ena jag har är fin, men den andra är inte så fin. Så jag tänkte att det är bra att ha. Om man ska ha med någonting inom väskan någon gång eller så här. Jag köpte 2 rosa örngott. Ja, det stod på båda sidorna. De kostar 19 kronor tror jag. För att, ja, men jag behöver inte örngott. Och sen så köpte jag en sån här flåslagkansett. Som är grå, med lite mönster. Det kändes väldigt mjukt för att jag kände på det. För att jag hängde framme. Och jag är i behov av nya flåslagan. Så den kostar 119 tror jag. Jag köpte 3 såna här paket med setting spray från Elf. För att jag missbrukar de här. Jag använder det här alldeles för mycket. Så att det tar slut jättesnabbt, så jag var i behov av det. Så jag köpte 3 stycken och de kostade 49 kronor. Sen köpte jag en mascara från Wet n Wild. Den har jag haft innan. Kostade 25 kronor och sånt här. Det här är löspuder från Lumene. Sheer Finish Loose Powder har jag sedan innan. Det är ganska bra. Jag använder det ofta. Nästan varje dag. Och jag såg att det kostade 69. Och för en gång skulle hade de här. För de är alltid slutsålda annars. Men denna gången var det många. Jag köpte även ett nytt mobilskal till mobil. Från Ideal of Sweden. Ser ut så här. Marmor och sen står det Ideal of Sweden här. I guld. Och det kostade 119 kronor tror jag. En karaff. Tyckte den var jättefin och salt. Passade in på mitt rum. Kostade 10 kronor. Sen till en av de andra som jag är jättenöjd med. En marmorbricka. Den kostade 99 kronor. Vitt marmor med lite kort på. Har velat ha en sån här jättelänge. Så jag var jätteglad att jag hittade den. Tycker det är jättefint att ställa. Typ som den karaffen. Och sen typ några ljus och så här på. Köpte de här 2 ljusstakarna. Heter det? Ja. I silver kostade 15 kronor. Sen köpte jag en vanlig sån här grå sjal. För att jag har i hur många färger som helst innan. Men inte en grå. För det har jag velat ha. Jag tror att den här kostar 59. Som är vanlig bra. Som är snygg. Att ha till det mesta. Jag köpte en ny BH. En vit. Kostade 69 kanske. Sen så köpte jag trosor och de här kostar 20 kronor styck tror jag. Bara såna här. Vanliga. I spets. Svarta. Och till sist vita. Och jag köpte även en blus. Vanlig vit blus. Ganska stor och flowy och man kan ta ner den så här.
off-shoulder, om man vill det. Det tycker jag är snyggt. Den här kostade 139. Så det var egentligen inte särskilt billigt, men jag tyckte den var fin. Och till sist, det sista jag köpte, den här väskan. Kostade 189 kronor. Jag behövde en ny skolväska helt enkelt, så det för den andra har gått i sönder och ja, är jobbig och för liten och rummar inte allting jag har. Så den här är lite större, vanlig svart med silverdetaljer, eller lite så grå silver egentligen. Stor, mycket plats här i. Jag skulle gärna säga att det var den sista grejen, för det var inte jag, en sak till. Och det är mitt bästa köp. En vattenpistol. Kostade 49 tror jag. Och den ska jag ha på spexet. Så det var faktiskt allting jag köpte på GKs. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Glöm inte att kolla in min Instagram. Lägga till mig på Snapchat. Kolla in min blogg. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå! Thank you.